Tjena och välkomna till en video på kanalen. Idag som ni ser tiden så vill jag tacka för 200 subscriber. Tack så mycket för 200 subscriber. Det är riktigt, riktigt, riktigt nice. Det är helt, helt, helt sjukt. Jag fattar inte hur jag kan nå det. Tack vare subscriberna. Tack vare dem så är något 200 prenumeranter. Tack så mycket. Alltså ni är legender för mig. Ja. Då var det vad jag säger. Jag vill tacka för 200 subscriber. Och jag kommenterar vad jag ska för specialvideo. I något spel eller någonting. De spelen jag kanske kan göra i GTA, The Crew och Outlast. Outlast skräckspel om ni ser det. Om ni vill se att jag streama typ i 3-4 timmar i det kanske. Eller någonting. Jag kommenterar vad ni vill se av de spelen. Eller vad jag ska göra för specialvideo. Kommentera det. Vad jag ska göra för slags specialvideo. Om jag ska streama är kanske GTA eller någonting. Ja, det var typ allt jag ville säga. Och tack för 200 prenumeranter. Det är helt sjukt, jag förstår inte hur jag har nått det. Jag har till med 206 nu. Om jag nått 300. Det var riktigt, riktigt, riktigt bra. Och ni kan vinna en shoutout idag i min stream kanske. Kanske, jag kan inte lova någonting. För då kan ni vinna shoutout också. Men jag hoppas ni kommer in i min stream jag har senare idag. Antingen är det GTA eller Outlast eller båda och. Det kan vara The Crew också, jag vet inte. Men i alla fall, kom in i någon av de streamarna. Eller båda och. Ni väljer. Men hoppas ni gör det. Men nu har allt jag vill säga för denna video. Alltså, tack för 200 subscriber i alla fall. Så, men, ni får ha det riktigt, riktigt, riktigt gött. Vi hörs i nästa video. Hejdå, and peace out.